Välkomna till Riks. I kommunen Malungsälen har man nu bestämt att man ska bygga en vindkraftspark på Ripfjället. Och detta trots att det nyligen hölls en folkomröstning i frågan där majoriteten av kommuninvånarna röstade nej till det här förslaget. Och med mig för att diskutera detta närmare har jag Mattias Bäckström, riksdagsledamot från Sverigedemokraterna. Välkommen Mattias. Tack så mycket. Ja, men hur ser du nu på att politikerna går emot folkviljan och ska bygga den här vindkraftsparken? Jag tycker det är anskrämligt när man någonstans har haft det här starka folkliga initiativet för att se till att det har blivit en folkomröstning. Man har fått ett tydligt utfall i folkomröstningen och ändå så avser man då att gå emot den folkvilja som finns lokalt i en fråga som har en väldigt stark lokal prägel för de människorna som bor på den platsen och att man inte respekterar det utfallet. Mm. Vad är vitsen med att ens hålla en folkomröstning om man ändå struntar i resultatet? Kan man ju verkligen undra sig och visst, det är ju på det sättet att det är inte tvingande med folkomröstningar, vilket vi kanske har kunnat se historiskt också när det kommer till de nationella, men det som är den stora skillnaden i det här fallet, det är ju att den är ju inte partipolitiskt initierad, utan den är ju initierad från folket som har samlat upp tillräckligt många namnunderskrifter för att kunna då se till att den här ska äga rum. Och när man då har en sån här stark kraft inom den lokala demokratin så tycker jag att det är ju anmärkningsvärt att man då inte lyssnar på vad folket vill och på vad folkviljan är just den här frågan. Mm. Men hur ser du då på att människor inte får ha inflytande över beslut i deras egen hemmamiljö? Jag tycker det är en väldigt oroväckande utveckling som vi kan se och som då gör det svårt framöver. Här har vi då en fråga där man får rösta om den i sak och där vi har fått tydligt utfall. Kommunpolitikerna struntar i det. En utveckling vi kan se på nationellt plan, det är ju att man vill slopa det här kommunala vetot som finns idag. Att regeringen vill se till att även om kommunpolitikerna skulle, om det finns en annan majoritet efter ett val till exempel, då ska inte den nya majoriteten kunna se till att det inte blir motsvarande etableringar. Och att man urholkar demokratin på det här sättet, det tycker jag är en väldigt oroväckande utveckling som vi kan se och som måste stävjas. Mm. Så hur ser du på att regeringen vill avveckla det kommunala vetot? Vad kommer det ha för betydelse för demokratin? Det här är ju en väldigt viktig fråga för det lokala kommunala självstyret, att det är just de politikerna som finns närmast medborgarna som ska ha sista ordet när det kommer till etableringar och det planmonopol som kommunerna ska ha. Och här så kan vi ju se att under en längre tid att man försöker gå mot ett håll att det inte ska vara kommunpolitiker som lägger sig i eller kan ändra eller olika uppfattningar, utan det mer går mot att det ska vara nationella planer, man pekar ut intresseområden och att det ska styras centralt ifrån. Och det här tror jag är oroande om man ser det ut demokratiskt perspektiv, att man då inte respekterar de delarna som finns i våra grundlagar om just det lokala självstyret. Mm. Nyamko Sabuni, partiledare för Liberalerna, har gått så långt som att kalla detta för ett beställningsjobb från vindkraftslobbyn. Vad tror du om det? Ja, nej, men det är alldeles uppenbart att det föreligger på det sättet. Man gjorde försökningar och framstötningar under förra mandatperioden men lyckades inte. Och nu så försöker Miljöpartiet som en sista ansträngning tillsammans med Socialdemokraterna för att snabbbehandla det här genom riksdagen och forcera det igenom. Och då ska man någonstans komma ihåg att det kommunala veto som finns idag, det är en förenkling som vindkraftsbranschen bad om för flera år sedan och när man tidigare då hade en mer omfattande prövning. Nu lever vi i den här förenklingen och nu vill man ta bort den också för att inskränka det kommunala självstyret fullständigt. Och det här måste vi göra allt vi kan för att se till att stoppa. Mm. Vad tror du detta bottnar i? Är det regeringens politik på området om att vilja avveckla kärnkraften eller vad tror du? Ja, det ligger ju givetvis med det att det har en starkt ideologisk prägel från Miljöpartiets sida och att Socialdemokraterna är ett vika fullständigt för det. Och den ena biten är ju givetvis energipolitisk, men jag tycker att den demokratiska aspekten är ju kanske nästan den starkt tyngst vägande aspekten av den här frågan. Att människor måste ju kunna känna att man kan nå fram till sina beslutsfattare. Vem är det som fattar beslut om att den här etableringen ska ske? Och att man då känner att man kan kontakta och veta att det är de kommunala politikerna som bestämmer. Men här försöker man då flytta det upp till mer eller mindre nationell nivå att avgöra. Och vad vill Sverigedemokraterna bedriva för energipolitik?
Just i det här fallet så vill jag verkligen starkt markera att vi kommer att göra allt som står i vår makt för att värna det kommunala vetot, att det ska vara kommunpolitiker som ska ha sista ordet när det kommer till vindkraftsetableringar. Men ser man en större bild om energipolitik så vill vi ju ha en större andel planerbar kraftproduktion med framförallt då kärnkraft och vattenkraft för att kunna se till att industrin har tillgång till el under årets alla timmar, inte bara när det blåser. Och att vi då kan se till att bidra till en elektrifiering som vi nu ser sker i samhället där vi förväntas använda väldigt mycket mer el i framtiden. Och då kan man inte göra som regeringen att stänga ner befintliga kärnkraftsreaktorer, se till att det blir elbrist i landet och kanske då förhindra den samhällsutveckling som vi vill se framöver. Mattias Bäckström om att regeringen vill avveckla det kommunala vetot. Tack så jättemycket Mattias för att du var med oss idag. Tack så mycket. Och tack för att ni tittade på Riks.